Yo boys! In the hood. Mm. Good morning. Vi ska åka och tvätta bilen för vi ska hoppa över den! Vi ska Idag! Ja, idag! Åh jäklar! Fan vad soft. Ja, men då kör vi. Så, nu blir det backflip över bilen. Hoppas den får plats på underhoppet. Ja, då drar vi och tvättar bilen. Ja. Men varför startar den inte? Okej, vi testar en gång till. 3, 2, 1. Nej! Det här får inte hända. Det är ingen el. Det kan inte vara strömmen om den... Det kan ju vara strömmen. Men det känns ju som den har ganska mycket ström. Åh, alltså idag behöver vi verkligen bilen. Ja, verkligen. Okej, 3, 2, 1. Give me some power. Åh! Nu måste vi låta det stå på och ta här. Oh my god, vad jobbigt det där var. Väldigt handsvett. Åh, herregud. Det där skrämde mig. Vi har byggt upp så mycket för att vi skulle göra det här nu. Och liksom, det här händer ju inte. Nej. Putsar den. Putsigt. Syns det fortfarande? Vad? Fläcken. Nej. Det är en stor fläck på den. Var? Tjena, är du som ska tvätta min bil eller? Ja. Där, Oskar! Vi tar lite slow motion. Dagens svåraste uppgift, att behålla bilen ren hela vägen till backen. Var ska vi ställa bilen då? Vi ska ställa den på bakom ett hopp i parken. Det är ganska mjukt i snön. Ja, jag tror bilen klarar det här. Där var det jättemjukt. Ja, men vi får väl känna lite. Hallå, ja, men tjenare. Ja. Hej. Hur är det med dig? Ja, det är bra. Vi skulle testa att köra upp bilen i backen. Jo, men det är fan kommer gå. Det är ganska lös. Ja. Åh jädra, jag vet inte om det här kommer gå. Men kolla, det är, till och med de har ju pistat för oss. Det är det de har gjort. Vi får se hur det går. De har ju en pistmaskin så de kan alltid dra oss ut. Vi ser om bilen bara klarar det här. Ja, spännande. Ja, det är bara att testa då. Ska vi prova åka upp den där vägen? Ja. Åh jäklar, vilka spår det blev! Älskotta! Gud vad djupt det var! Ja. Jävlar vad ni skänkt! Vi fastnade! Ni skänkt ner rätt bra, Erik! Vad gör vi nu? Är frågan. Jävlar var det sjukt, det kändes inte som det när vi åkte. Man måste ju tro på det. Det kanske var... Man måste ju ändå tro på det liksom, men det kanske var lite och... Mycket att hoppas på ser det ut så. Du som har koll på fordon och grejer, bort med antispinnen. Ja, lägg ur den så ni kan tugga ner lite. Men går inte så släpp gasen för annars kommer ni sitta på. Och släppa gasen ska man inte bara... Ja, men om det verkligen inte går. Nej, ja, vad fan, vi prövar. Vill du köra då? Du känns ju som du kan där. Ja, får jag pröva? Ja, du har vi körkort. Ja, det ja. Åh jävlar! Oj, oj, oj! Vi är uppe! Här blev vi hårt, vilken succé! Nej, vad fan, vänta på oss då! Nu gud, han känner upp i kicken! Det här är ju extremt! Var är Jakob? Elis! Herregud! Vi är uppe i backen med bilen nu! Det här är en bra chaufför. Ja, det är en bra chaufför. Han känner upp för det här. Det här kan bli av alltså. Jäklar! Vad bra du körde! Vad lätt det såg ut. Gasa. Det var bara att gasa, Erik. Vad ska vi göra, Jakob? Vi håller på att provhoppa nu lite. Vi ska ställa lilla bilen här i mitten på platån. Och ska vi hoppa från det lilla hoppet och landa där borta. I'm talking like 25 meters straight up, 10 air drop like nothing else. 10 air drop man. Så vi ska testhoppa det. Vad ska jag göra? Right. Nu är det första testhoppet. Vi ska... Se hur det känns för honom. Det känns bra att hoppa han nog över, tror jag. Ja. Och nu kommer han här. Jävlar. Vilken jävla! Nej, det är min mobil. Nej, det är inte din. Försök inte!
Du hittar det. Försök inte. Vadå? Det är inte en asig mobil. Ja, man. Åh, oh, men gud. Oh, my God. Han blev lurad där. Vems mobil är det här? Vet inte. Wow. Skata Productions. Banner. Skata. Wow. Ni måste vara tysta för ni ska skrämma Oskar och Erik. Kommer jag bakom snart. De ser mig inte. Oh, jag har nästan tårar för jag har så ont. Ja, alltså, men vi har haft en ändå en bra dag. Vi har tvättat bilen. Vilket jävla dream team vi är. Vi är redo att köra. Dropp, dropp, dropp. Du, det är jävlar. Lägg den på slid. Slägg. Nu ska vi ut och titta på kameran. Nej, den här blev bra. Ja, den blev skitbra. Se, man kommer ju över. Oha! Men är det staven? Men fy fan! Är det coolt eller? Det är ascoolt. Hur kändes det? Det är ju livsläskigt precis innan. Ja, alltså, det man känns bara säger, jag kan kvadda min bil. Ja, men kortare stavar då. Alltså, de är så nära, det är helt sjukt. Alltså, han måste varit rädd när vi hoppade över han. Där är jag kaffe. Hallå! Och så åker vi iväg. On our way again to bada. Tredje gången gilt. Nu kör vi! Spring igen då! Ja, spring igen! Nej, bara, en till bara. Tack så mycket. Så 10 av 10 stjärnorna är ju kvar. Nej, vi har lagt till en stjärna. Har vi? Ja, Jakob lagt till en. Har du till en? Jag har 11. Nej, han lagt till en. Och jag har lagt till en och Jakob lagt till en. Så det är 12 stjärnor på Funäsdalen. Det är bara bastu. Ja, bastu. In my Motorola and I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out of fast, fast, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball in the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way, and I don't know why. Ohoj! Vad är det på gång nu? Jo, det är på gång. Det är simrace. Är ni redo, deltagare? Jakob! Åh! Oskar! Och Elis. Åh, oh, han tvarkar. 3, 2, 1. Åh, vi har den här i start. Vem leder? Jo, det är Jakob. Nej, Oskar. Vem leder? Det är Oskar som leder. Oskar Karlsson. Han tar vinsten. Race nummer 2. Här fick jag honom. Åh jävlar, kan vi gå för dubbel? Gå för dubbel, mannen. Nej, ska jag köra? Ja, vi kör en dubbel. Man får inte riktigt fart den där, men det kan gå. Läskigt. Jaha, hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.